Vad är säger det här? Du mina lås? Vad fan är det här? Vadå? Vad är det här? Alltså, de är ju skitsnygga. Nej. Nej, de är inte snygga någonstans. Vad är det för? Jag tror att det här är någon så här lås som hindrar även om de kapar nyckelkoden, alltså fjärrnyckeln, så kommer de inte in i skåpet för att då sitter det här låset i vägen. Men de hade åtminstone kunnat gjort låsen av samma färg som bilen. Han är avundsjuk, han har ju inga skäl. När jag fick se de här låserna, att de skulle montera de här vita låserna på min silverfärgade bil. Det kan jag köpa. Då vände jag i dörren. Gjorde jag. Då åkte jag därifrån. Det är inte sådär jävla snyggt. Nej. Så där blir det inget. Nu har de fått färgkoden på bilen. Så mina lås ska de lacka i samma färg som bilen. Då har vi fått en liten panikare som vi ska försöka lösa. Det är en av våra storkunder ute i Gustavsberg som har ett problem med en trefasmotor som löser ut på överström. Så vi ska se lite grann vad det är som har hänt där. Nu ska jag bland annat mäta upp linningarna, isolationsmäta och så ska vi kolla att motorn faktiskt går runt också så att det inte är ett lagerhaveri. Det vi inte får filma då, det är ju själva processen och sen behöver vi kanske inte tala om att vi är någonstans. Undviker det. Så jag har byggt om till mina... Och du har eget skåp? Ja, jag har eget skåp. Jag är här och jobbar så pass ofta så att... Då har jag egna arbetskläder här. Nu går vi till slussen. Och inte den slussen in i stan alltså, utan nu är det en annan sluss. Då ska vi se här. Du ska få en drone. Storlek. Och XL. Vad ska jag ha den? Du ska ha den på det. Jag kan ha de här kläderna, för de är till för att vara här. Byt skoskydd. Sätt där händerna. Det är som sagt väldigt viktigt med redbegreppen här inne. Så. Ja, vi slipper inte där overallen. Hur illa du än vill. Så, chop chop. Ja, det luktar bränt här. Nu kollar vi bara så att det inte är så här uppenbart bränt någonstans. Jag ska mäta lite grann här. Och se om vi kan... Yes! Vad? Jaha, okej. Okay. Jag tyckte du vrålade på mig. Jag har hårdnät. Jag kanske ska för skägget också. Så, har vi laddat upp här med testpinnar, testnyper, sladdar. Jag börjar med att sätta i så här. Nu ska vi ta och koppla in mig här så att jag kan mäta vad vi har för spänning. Där har vi 227. Jag sätter tillbaka den här bara för att. Kolla om vi har 400 volt här också. Där har vi. Alla de som gormar och skriker om att jag dubbellindar looparna. Jag har ställt in instrumentet så att den beräknar om nu när jag dubbellindar looparna. Då ska vi kolla lite grann hur strömkurvan ser ut. Nu slår vi på strömmen. Då ser vi att allting tänds upp här. Bli inte rädd för den där nu, för det kommer att dunka igång. Vi ser till innan du startar den. Ja, 33, 34, ja, den här är fel. Här har du alla tre faserna hur mycket den faktiskt drar. Har mätaren. Var det någon som stängde av eller? Ja, jag stängde av. Ja. Vi får se. Ja, nu går den upp. Kylningen.
En av remmarna är inte spänd ordentligt. Jag har slagit med det. Nya remmar, vi spänner lite på. Ja. Vad ska han ligga på normalt? 30 ungefär. 30-35. Ja. Nej, men nu har vi ingen produkt. Nu kör vi dig in med den. Då går han tyngre. Ja, okej. Okay. Man ska bara produkt och bringa i smörjande. Ja, okej. Okay. Det där kan vara. Det ligger på 30 normalt. Jag tror upp på 38. Och det stiger. Det är över 40. Men grejen är att motorskyddet här, ja. Det står ju på 25 ampere. Så att han klättrar sakta. Och här löste motorskyddet. David har ju bytt det här drivpaketet. Med kontaktorer och så vidare, för det brann ju. Jag tycker det ser väldigt snyggt och fint ut. Så det vi ska göra nu, vi ska koppla på oss med spänningsövervakning också på motorn. Så vi ser så att vi är så lång. Setup. Ja, den är långt upp här än. 48. Ja, den är inte upp med det. Ja. Den kommer att lösa den här som helst. Där hör man ju, den tog ett tvärstopp. Ja, precis. Det här är en motor, för vi har ju känt allting är nytt i hela den här. Ja, någonting nyper åt. Men den är helt igång nu. Ja, den går ju ut just som här. Ja. Kommer det att ta ett halvår för den där att stanna? Då är vi klara. Vi har ju konstaterat då att det inte har med elektriska eller med motorn att göra. Motorn är i superkondition. Så vi slår igen skåpet här nu och låter grabbarna som vet hur man lagar den här fortsätta med det. Ja, det här är det senaste modet där. Men nu tar vi åker på nästa jobb tycker jag. Jag tror att vi ska åka till en bostadsrättsförening som har problem med huvudsäkringarna igår. Och där ska vi hänga upp våran logger. Om de har svarat på våra samtal. Vi får se. Har du fått tag i kunden? Ja, och jag har fixat nyckel. Oh, trevligt! Och nu är jag på plats dessutom. Skitbra! Då så, ge järnet! Tja! Och då löstes ju alltihopa där också. Då är vi på väg till Fleminggatan. Och där ska vi koppla upp ytterligare en logger då. Tre dagar är ju typiska loggningsdagar. När det loggas så är det nästan alltid att man börjar på en fredag. Vissa vill ju ha över en helg för att se lite grann hur mycket energiförbrukningen ser ut under helgen. Andra vill ju ha under en hel vecka då. Nu kommer vi till en vecka där det är väldigt mycket matlagning inför julen. Det är mycket sånt på jouren. Ja. Nu ska vi gå ner och logga här också då. Så får vi se. Ja. Hur det ser ut i den här servisen. Är det någon speciell loggning du kör nu? Jag tror att det blir en 7-dygns loggning här också. Men vi går ner och kollar. Får vi se. De är inte beröringsskyddade. Nej, de inte. Det innebär att de där kan man få en stöt av om man trär fram nävarna. Så här blir det röda handskar. Kabeln är på väg ur där. Ja, visst är den det. För jag menar, den ligger inte i botten som det ska. Nej. Den sticker inte ut här på undersidan. Hur lång loggning vill de köra? Jag tror Håkan snackade om över helgen. Ja, faktiskt. Jag tänker om vi kör en 7-dygns så blir det ju liksom, då kan vi samordna båda hämtningarna också. Mm. Tycker jag. Jag har varit och hämtat mina handskar. Eftersom jag ska på så nära här så vill jag köra lite extra säkert. Här har man när man ska jobba lite för nära spänningen. I det här fallet så blir det svårt att stänga av. För vi har ju restaurang bland annat här. Det hållet. Ibland så är det 3 och ibland så är det 4. Som ni såg på den gamla loggen som vi har. Den är det ju faktiskt 4 tänger på. Men här är det bara 3. Men det är väl det att den beräknar väl fram resten. Så.
L1. Och så har vi L2. Vi ser hur mycket vi har här nu då. Det ser vi här nu. Hur mycket ström som går. Och som vi pratade om i det andra klippet med motorn där, så har jag ställt in den här på så att den ska ta hänsyn till att jag dubbellindar looparna. Annars blir strömvärdet det dubbla. Just nu så ser vi många ampere som förbrukas. Och då ser vi att det ligger lite ojämnt. Gör det ju, men det växlar sig lite grann. Nu helt plötsligt så ligger det väldigt jämnt. Jag skulle kunna tänka mig att det är någonting uppe i restaurangen som går på av och så vidare. Så då gör vi så att vi kopplar på spänningsproberna också. Här plockar vi då fram hur mycket spänning vi har. Det är alltid spännande inom elektrikeryrket, men här får vi veta hur spännande. Var tog trumvirveln vägen? Badums! L1. Så. Kopplar vi på oss på penledaren där. Och så ska vi se här då. Vi borde kunna koppla på oss rakt på så här bara. Så. Och sen har vi 2 där. Och då är plötsligt så har vi ju spänning här nu också. Jag vill hänga på de här så att jag kan stänga luckan någorlunda utan att de ligger i vägen för någonting. Återigen så är vi ju då ansvariga för att se till att ingen kommer till skada när de här grejerna sitter uppe. Men det vi gör då det är att vi tar ut de här i hörnet så här. Så. Sen tar vi av oss de här. Åh, var den sitter. Jag behöver lite talk skulle jag tro. Släpp min hand. Tar och tejpar igen luckan här så att ingen kommer emot. Så här också, att man sätter den här tvärs över så att nu kommer man verkligen inte in där man ser att det är någonting på gång. Nu ska vi ordna lite strömförsörjning till den där. Då tar vi, den har ju ett nätaggregat som man får med så här. Och i det här fallet så tänkte jag att vi kör den på stickpropp eftersom vi har ett uttag där. Så det vi gör då är att vi pluggar in den där. Och så pluggar vi in den här uppe. Så. Och så tar vi fram sladden till den där. Det är lite oklart med vad beställaren har sagt att hur länge den ska hänga. Enligt Håkan så ska den hänga över helgen bara. Men vi får väl se hur länge den kommer att få hänga. Då ska vi se här. Och vi får grön lampa där. Det betyder att då är den inkopplad på nätet. Lampan blir grön där. Om man tar bort nätspänningen så blir lampan gul. Det betyder att den fortfarande fungerar. Och sen har vi även en batteristatussymbol här uppe. Och när vi stoppar i kontakten så ändrar den till en stickkontakt och den här blir grön. Då vet man att då är det strömförsörjningen fixad. Då ska vi ta och ställa in en liten loggning här då. Här har vi då en graf på hur spänningen ser ut. De här stora glapparna har försvunnit ut ur bild, så kommer den att automatiskt ändra sig till rätt område. Och då kommer vi kunna se lite grann hur spänningarna varierar. Under tiden så kan vi faktiskt gå in och kolla på strömmen. Då ser vi här, då har du ju spikat på 60 ampere här. Någonting drog igång. Frågan är bara vad. Här har vi en topp som går nästan upp till 60 ampere. Och det verkar vara alla tre faserna som stack iväg så mycket. Det är jättesvårt att säga vad det kan vara. Så då trycker vi på logger och så konfigurerar vi här. Då ställer vi in vad den ska heta. Och då gör vi så att vi döper den till det som är där. För det är ju nästa loggning om man säger. Kör vi en vecka. Done. Och start. Nu håller den på och loggar. Kommer hålla på i en vecka. Vi kan ju avbryta loggningen eller stoppa loggningen på måndag. Om nu de skulle vilja att vi bara mäter under helgen. Och här ser vi då att loggningen är aktiv. Det ser man på att den här blinkar.
Och här ser vi hur många kilowattimmar de har använt. Den räknar ju upp här. Eller på, det där är ju faktiskt watttimmar. Då kan vi ju ta fram här så ser vi spänning, max och min. Här kan vi se ampere, genomsnitt och max. Hur mycket den har pikat på under själva loggningen nu. Och så har vi en graf på hur mycket, hur många ampere som går. Där det även är markerat pikarna. Maximalt på L3, maximalt på L2, maximalt på L1. Den här är lite mer avancerad än den förra vi satt upp. Det här är min favorit. En fluke. Då så, då är vi klara. Nu åker vi och tvättar bilen, för den är smutsig. VVS. Jag är elektriker tyvärr. Det är firman som heter Svanström El och VVS. Lycka till, det är ingen fara. Ändå alltid kommer när du vill äta kebab eller pizza, då får vi komma till mig. Ja, ha det bra. Ät detsamma, trevlig helg. Detsamma. Trevlig helg. Tack för dig också. Hoppa in.